Christer Henriksson är ansedd vara en av landets allra största skådespelare. Genombrottet kom i SVT-serien Den gråtande ministern 1993. Dessförinnan hade han jobbat med teater i många år. Han har även gjort sig känd för roller i Rederiet, Tusenbröder, Hamilton och i några Astrid Lindgren-filmer. Kanske allra mest känd är han för att han spelat Ystadsdekaren Kurt Wallander i hela 32 filmer. Historierna baseras på Henning Mankells böcker om samma karaktär. Henriksson har även spelat teater på Dramaten i Stockholm i över 30 år, men den tiden är nu förbi. I somras bestämde han sig för att det var slut på riktigt. Jag säger som de brukar, äntligen. Det är ett avsked. Jag har varit med om avsked för skilsmässa, människor som har avlidit och barn som har flyttat hemifrån. Livet är en serie avsked hela tiden, men jag har ganska god erfarenhet av avsked. De är smärtsamma i stunden, men livet blir alltid lättare och roligare efteråt, sa han till Aftonbladet då. I och med det kommer han förmodligen inte, om han inte tar anställning vid en annan teater, att få det farväl till publiken som han tidigare har pratat om i Dagens Nyheter. Jag siktar på att dö på scenen. Folk ska kunna säga, jag var där. Han sa repliken och sedan föll han bara ihop. Vi trodde det ingick i pjäsen. Sedan kom inspektionen och sa att han var död. Vi trodde fortfarande att det ingick i pjäsen. Då kom likbilen och de bar ut honom. Då förstod vi. Så tänker jag att det ska bli, sa han till DN 2021. Nu har Christer Henriksson, som nyligen fyllde 77 år, gjort illa sig. Det berättar han för sajten Hänt. Han kommer med en liten dyster hälsouppdatering. Jag har nämligen en kort kompression för jag ramlade ganska illa. Det blev men det är okej, säger han. Smällen var hård och det gjorde ont på honom. Han fick uppsöka akuten. Han bekräftar att han måste göra återbesök inom vården. Jag ska gå dit imorgon, men jag har röntgat så jag vet att det är en kort kompression, men imorgon ska jag till en naprapat och få övningar. Se vad jag får göra och inte får göra. Annars är allting jättebra, säger han.